och välkomna tillbaka. Idag ska vi prata om boende för studenter. Vart vi själva bor och varför det kan vara kul för dig också att ha någonstans att bo. Vi har i hela serien pratat om våra utbildningar i Jönköping och även i senaste avsnittet var vi i Värnamo. Men när det här avsnittet kommer ut så har ni redan sökt. Så nu är det hög tid att snart ta dags i hur man ska bo. Så därför ska vi prata om var vi bor, vart vi har bott, för vi har flyttat också runt lite grann, och hur vi fick tag i våra lägenheter. Just nu så är vi också dessutom i min lägenhet, och med mig har jag Jack. Ja. Vem är du och vad pluggar du? Mitt namn är Jack Björkqvist och jag pluggar civilekonom här på GIU, eller ja, GIBS då, som det heter. Mm. Jag valde härom veckan att jag ska läsa Finance Track som heter, och det är ju då finansspåret. Ja, just det, för civilekonom, jag vill bara berätta lite vad civilekonom är först. Ja, det är en fyraårig linje. Man läser 80% på engelska och sen läser vi redovisning och juridik på svenska. Okej. Okay. Och sen då i sista året får man välja... Ja, för det första väljer man mellan nationalekonomi och företagsekonomi. Mm. Och sen företagsekonomi har då, om det är 5 olika, management, marketing, entrepreneurship, finance och sen är det accounting då, revisorspåret. Mm. Varför valde du civilekonom då? Jag har läst ekonomi på gymnasiet för till början och jag är intresserad av ekonomi helt enkelt. Mm. Ja, det är en bred linje. Mm. Och ja, man får en titel. Okej, men så när du sökte här till Jönköping så behövde du någonstans att bo. Jajamän. Hur gick du tillväga i början där? Jag är inte känd för bra framförhållning. Vilket är rätt dåligt om man ska ha en bostad. Så vi kollar väldigt mycket på... Ja, men där man inte behöver stå i kö helt enkelt. Och det är ju då Blocket kan jag vara bra. Mm. På GIU har vi ju GIU.se/bostad som man kan söka via och Studbo. Och där är det då kö som gäller. Mm. Och det är ju har man ju inte bra kö ifall man söker precis efter terminstart direkt. Så Nej. Det var ändå väldigt svårt att få lägenhet för mig. Efter terminstart? Mm. Aha. Ja, men som sagt, inte bra på framförhållning. Det får man ju ändå säga om terminen börjar. Ja, men exakt. Men hur gjorde du första dagarna, första tiden då? Jag lyckades få en korridorslägenhet. Väldigt nära skolan. Som det var bara ett rum på 10 kvadrat som jag löste via Blocket. Okay. Det är en privat aktör. Mm. Och det var trevligt, men jag bodde där i hela 2 veckor. Så det var inte, så det var trevligt, riktigt var det inte. Min grej. Var inte att dela kök och dela badrum. Det är ändå skönt att ha lite för sig själv. Mm. Men det var ändå skönt att det kunde lösa sig så pass snabbt. Aja, att ändå verkligen. Ha någonstans att sova. Ja, det är ändå viktigt. Det är ändå det man kan behöva i början. Ja, verkligen. Ja, men jag hade kanske lite en annan... Jag är mer framförhållning än du då kanske. För jag hade... Direkt när jag fick antagningsbeskedet så hade jag en kompis som bodde i Jönköping och pluggade samma sak som jag skulle börja plugga. Och han skulle på utbytestermin. Det var ju väldigt smidigt. Så det var supersmidigt, så att jag bodde en dörr längre bort än vad vi är här. Mm, ja visst, det har jag också varit. Ja. Väldigt fel lägenhet. Ja. Så där bodde jag första halvåret då när han var på utbytestermin. Och under det halvåret så visste jag ju att snart har jag inte en lägenhet längre. Nej. Och då ringde jag fastighetsskötaren i slutet på varje månad. För det hade typ mamma sagt att man skulle göra. Jag vet inte riktigt. Ja, men det är ju... ja. Så att till slut så fick jag den här lägenheten som jag har nu. Då, som jag har haft i 2 år. Typ. Ja, den här är kanon. Den är verkligen supermysig. Mm. Det är... Ja, men det är ändå viktigt att ligga i. Mm. Speciellt ifall man ändå har bott här innan. Då vet ju hyresvärden om att du är trevlig att göra med. Precis. Så är det. Men så efter du då var i den här korridoren i 2 veckor. Mm. Vad hände sen? Vi gick ihop ett gäng under kickoffen. Mm. Så var vi några kompisar och sen gick vi ihop och sen hyrde vi ett hus. En villaförort här i Jönköping. Så bodde vi i ungefär ett utbyggt garage. Var liksom ett eget hus på cirka 100 kvadrat. Och sen delade vi och bodde tillsammans. Ungefär ett år. Och sen...
skildes vi åt, några av oss, och sen flyttade vi in i en lite större lägenhet, lite mer centralt. Och sen nu bor jag själv. Sen, ja, cirka ett år tillbaka. Så man har ändå varit runt lite och testat på de olika sätten att bo. Så du har bott i 4 olika lägenheter under dina 3 år här än så länge då? Okej. Okay. Men har du planer på att stanna kvar där du är ändå? Ja, men nu känner jag ändå att jag ändå byggt ett litet hem. Sen får vi se, det kanske dyker upp något bättre. Ja. Men just nu känner jag mig väldigt nöjd till med att bo. Men de här grabbarna som flyttar ihop med då, bara efter 2 veckor, känner ni varandra sen innan? Eller nej, var det vi träffades under kickoffen. Okej. Okay. Så det var verkligen perfekt. Och de letade också efter boende då? Ja, men exakt. Och det är också tips. Mm. Som man kan ge ut. Det är enklare att söka större lägenheter. Ja. Slash hus då. Än att söka ettor och ja, alternativt 2. Men det är lite, för det vill ju typ ändå alla ha. Exakt. Och alla letar efter det. För i början var det ju ändå ganska många som bodde tillsammans. Och det var också verkligen kul, liksom. Ja, och sen du känner ju inte någon så du måste ju typ bo själv. Ja. Och då, alltså det kan ju bli rätt dyrt med en 4 själv. Ja. Lite onödigt med plats också. Mm. Så är det ju. Nej, så det är tips att söka ihop med kompisar helt enkelt. Man lär ju känna väl rätt många under kickoffen, så är det ju. Och verkligen. Snabbt också att man kan tänka sig flytta ihop med personer som man bara... Ja, men alltså verkligen. Och man, det är ju lite desperation bakom det också. Jag hade ju i och för sig, ja, det är ju ett boende då. Men som sagt, storm trivs inte. Mm. Så det var ändå skönt att hitta något mer stabilare. Man kan gå på toa och man kan använda köket när man vill. Lyxigt. Det är ilandsproblem, men det är ett bra problem. Mm, men lite om priser då. Tycker du att det är bra priser i Jönköping generellt? Men det tycker jag ändå. Mm. Det är väl, skulle jag säga, att det är typ mitt emellan. Det är inte allt för billigt och det är inte allt för dyrt. Nej. Jag betalar... Runt 5 000 känns som att du... Ja, men exakt. Och sen går ju. Och du får bostadsbidrag också. Får man? Ja, jag har i alla fall. Jaha. Nej, visst inte. Ja, det är lite för sent att söka det. Ja, men det. Nej, men så det går också. Då kan man få ner hyran mer. Men som sagt, studentlägenheterna ligger mellan... Jag tror jag har relativt billigt. Jag ligger på 4 och 3 någonting tror jag att jag har. Mm. Och sen... ja, det dyraste är väl runt 6-7 typ. Mm. Den här lägenheten kostar 4-8. Mm. Ja, men det verkar som att det är lagom. Det är ju lagom. Det är inte... Ja, det är verkligen... Alltså för en medelstor stad så är det ju verkligen perfekt. Mm. Och jag bor ju ändå ganska stor lägenhet, en 2 på nästan 40. Så att man kan ändå hitta ganska okej lägenheter för okej priser. Och du bor ju jättebra också, du bor ju mitt i stan. Ja, superskönt. Det är nära till allt. Mm. Okej, men... det känns som att vi egentligen har bott på alla typer av boende. Du har bott i villa, du har bott i korridor, du har bott med delat badrum. Ja, delat lägenhet, egen lägenhet. Du är verkligen representativ för alla typer av studenter. Ja, absolut. Fråga vilka frågor du vill, så har stenkoll. Det är perfekt det. Men vart är Jönköping då? Vart har du bott i Jönköping? Men mest bott centralt. Det finns ju 2 centrum då, och det är västra som vi är nu och sen östra. Mm. Men jag skulle ändå föredra västra centrum. Ja. Jag har nog mest bott på Torpa, som ligger lite nära skolan. Mm. Nära till allting förutom systemet då, i princip. Och Torpa känns som att de allra flesta studenterna bor där. Så att... Ja, det är väldigt mycket studenter. Man kan ju knappt gå ut utan att träffa en ny student. Vilket är kul. Ja, det är ju kul, men också ett problem. Jag har sina för- och nackdelar, så är det. Vi ska gå till affärer och träffa folk. Exakt. Ibland vill man inte träffa folk. Men sen är det också skönt att skolan ligger så centralt. Ja, verkligen. Så det kanske inte... också gör någonting om att det är därför alla studenter kan bo centralt. Verkligen. För att också skolan bor så pass nära, eller ligger så pass nära. Ja, verkligen. Alltså, nej, det är verkligen kanon. Det är så jag skulle säga att Torpa är nog Torpa det bästa. Torpa är det place. Ja, verkligen. Mm. Jag bor på väster och det trivs jag jättebra. Ja, och det är inte jättestor skillnad mellan dem. De ligger ju ändå väldigt nära varandra. Mm. Det är verkligen en begränsning. Ja. Vilken håll på skolan man vill gå in på Men hur lång tid har man till campus? Hur långt har du till campus? Är jag stressad 5 minuter, tar det till lugnt så är väl 8 kanske. Ja. Och det är ju samma till gym och mat. Med att gå? Ja, men exakt. Mm. Cykel tar väl ungefär 30 sekunder. Ja. Och tar lite längre med buss då. Men ja, jag har också sådär valt kvalet. Ska jag gå eller ska jag orka ta ut cykeln ur cykelgaraget och eventuellt tjäna
10 sekunder. Ja, det är väldigt, alltså väldigt ibland nära. Är det för nära. Det är också ett Thailandsproblem, men det är ibland är det för nära. Ja, det är verkligen Thailandsproblem, får jag ändå säga. Du har ju nästan skolan som utsikt. Ja. Och det är på gott och ont. Så här. Och ja, vi har ju gått in på det lite, men det känns ju som att många studenter bor redan i samma kvarter. Mm, men verkligen. Du bor ju på Åsa nu. Mm. Hur tycker du att det är att bo där då? Det är kanon. Det är nog det bästa lägenhetskomplexet som finns för studenter. Skulle jag säga i alla fall. Ja, eller Åsenvägen. Åsenvägen 5. Där fick ni alla mina adresser. Ja. Men vi bor i några stycken där, så det är, ja. Nej, det är perfekt. Mm. Det är verkligen, men det ligger inte mitt i smeten. Det ligger lite utanför. Alltså inte mitt liksom på Torpa. Och det är bara studenter som man bor med. Så det är liksinnande människor kan man säga. Mm. Och sen, ja, men man kan enkelt, man har en god jargong liksom. Mm. Men tycker du att det kan vara högut att bara bo med studenter? Eller ludd i tvättmaskinen? Nej, men det är så sköter som... de sig liksom? Luddet ska jag inte säga att jag sköter själv, så det kan jag inte säga någonting som jag. Men jag är glad att andra gör det. Nej, men alltså, ljudet är inte så mycket som stör. Nej. Alltså, man stör varandra lite, man får ge och ta lite. Med tanke på att vi har ju ändå akademin som man går ut på onsdagar. Och det är inte kanon ifall man skulle bo i en vanlig hyresrätt. Och ja, men kanske ha lite fest på onsdag. Medan folk går upp och äta. Ja, eller upp och jobba. Ja, för våran helg är ju nästan på onsdagar. Och det är alla med på något sätt. Så det kanske också är... Ja, men exakt. Och liksom, ja, men som jag sa, alla är liksinnande. Liksom. Vi har våra dagar. Mm. Och sen, ja, men det är lite lugnare under tentamenperioden och så vidare. Mm. Men jag tycker att jag bor ju också i korridor och jag tycker det är jättekul. För att ibland vissa som man träffar bara för att man egentligen bor granne med varandra. Som man inte hade lärt känna i andra fall. Utan ja, men man kan alltid gå förbi varandra och fråga efter grejer. Om man har en korkskruvsöppnare eller behöver någon borr eller någonting. Så vet man att folk är hemma, folk är trevliga och det kan bli en ny kompis. Ja, vi är ju väldigt trevligt folk, vi studenter. Det är det främsta med oss. Ja, exakt. Nej, men det är ju faktiskt sant. Det är ju som sagt, man har ju en gemenskap. Det är ju ett sätt att träffa människor också. Mm. Inte bara i skolan, utan att man träffas utanför också. Ja. Liksom bor ihop. Mm. Men sen är det också vissa som har bott utanför stan. Till exempel en kompis som bodde i Huskvarna, i Gränna, Habo. Och ja, kollektivtrafiken är ju bra. Så det går snabbt att ta sig in till campus ändå. Även om man bor inte mitt i centrum som vi gör. Men det är omöjligt, man får inte plats alla i centrum. Så det är ju, alla kan inte bo i centrum. Men Jönköping har ju också blivit utsedd till 5:e bästa studentstaden. Alltså. Hur trivs du i Jönköping? Ja, som trivs. Det är verkligen perfekt att ha skolan mitt i stan. Mm. Då får man, du får studentlivet samtidigt som du får lite vardagslivet också. Att du inte bara går på våra studentpubbar eller studentklubbar. Utan man kan gå ut till lite annat också. Vi inte har liksom campus på ett eget område. Så jag tycker det är perfekt. Alltså, verkligen. Och sen ligger ju vattnet också. Det är fint. Ja, verkligen. Det är bryggan en fredag. Det är ett annat klimat. Var bodde du innan du flyttade till Jönköping? Jag är från Motala. Okay. Så det ligger ju ändå vid vattnet också. Vi ligger ju längst med Vättern. Men så då kommer du ändå från en lite mindre stad till en rätt mycket större stad. Okej, jag vill inte vara för hård mot dig. Men då kommer du få en pytteliten stad och flytta till en lite större stad. Då. Ja. Hur kändes det? Kändes det skönt att komma till en lite större stad? Ja, men absolut. Alltså, det är skönt att slippa springa in i alla man känner hela tiden. Mm. Men träffa nytt folk framförallt. Mm. Och som sagt, jag har ju det väldigt nära hem. Det är ju cirka 1,20 hem. Ja. Så kanske man inte åker hem allt för ofta, men... Det är ändå smidigt. Mm. Och, ja, jag tycker om Vättern. Det må vara kallt, men... Bara runt Vättern som det ska vara. Nej, men Jönköping är superfint. Vi har Vätterstranden och Munksjön och som sagt Byggan och Fyren på sommarna. Jag tycker att det är en perfekt stad att flytta till. För jag kommer från Borås och det är också lite mindre. Också supermysig stad. Nej, det skulle jag inte hålla med dig. Åh, det är... Men, och det är väldigt skönt att komma till Jönköping för man... hittar sina ställen ganska snabbt. Mm. Man hittar i stan, man vet vart saker ligger, campus ligger mitt i stan. Så det är lätt att komma in i Jönköping snabbt tycker jag.
Mm, ja, men det skulle jag nog hålla med. På man lagom hade ändå... stort för mig. Ja, exakt. Och sen allt du vill ha finns i centrum. Mm. Finns det inte så ligger A6 och en buss bort liksom. Mm. Så men jag tycker som sagt det är perfekt med stadsliv och strandliv om man vill ha det med. Ja. Så skulle du rekommendera andra studenter att flytta till Jönköping? Ja, 100%. Och vad skulle du då rekommendera dem att göra? För det första ställa sig för bostadskrav. Ja. Det är ju ändå rätt mycket enklare. Mm. Men Blocket är ändå ett stort... Det finns, vi har väldigt många privata hyresvärdar. Och som sagt, jag har haft, tre privata hyresvärdar och det har funkat perfekt. Mm. Det är liksom, man bor, man får ju respektera att man bor hemma hos någon istället för att man bor hemma hos sig själv. Men det är verkligen perfekt. Och Blocket har ju liksom... Man går ju mer på personlighet hur snabb du är liksom. Så det kan vara bra för någon som mig som inte har någon framförhållning alls. Det finns hopp för er också. Ja, exakt. För oss som inte har lite koll. Men sen Facebookgrupp, den här lediga, lediga lägenheter i Jönköping gick jag också med tidigt. Och det skulle jag också rekommendera er att göra. För där kommer också jättemycket. Och ja, folk verkligen. Som ska på till exempel utbytestermin hyr ut i ett halvår. Och då kan man ändå känna efter lite vart man gillar att bo och hur det är här liksom. Ja, jag hyrde ut och det var... Jag tror att han trivdes i min lägenhet i alla fall. Ja. Jag hoppas att han gjorde det. Ja, jag har också hyrt ut den här lägenheten och det gick också bra. Ja, okej, okay, så tror du att nya studenter som kommer hit kommer att hitta lägenhet till hösten? Ja, 100%. Det är en svår stad att få lägenhet i, men man kan inte vara allt för kräsen. Nej. Det är ju det, man får ju ta allt med en liten och så som vi båda har gjort, vi har ju flyttat båda två lite olika. Ja, herregud. Och sen kommer du till en ny stad så du känner ingen, så det är väldigt svårt att få lägenhet. Mm. Det vet ju alla, liksom, alltså, har du ingen kontakt så är det ju... Mm. Då är det väldigt svårt att hitta lägenhet. Du har en kompis till exempel, det är ju lite enklare för dig då än för mig som inte hade någon här liksom. Mm. Också så här, man vill ju inte bo hemma hos någon hela tiden heller. Man vill ju helst hitta ett eget ställe. Ja. Men så ni behöver inte oroa er. Verkligen det inte. Kommer finnas tid och det är bara att flytta om man inte trivs. Det är inte värre än så. Ja, hotell finns också. Det är lite dyrare. Ja, jag hade faktiskt en kompis som Ulrik Goffen bodde i en husvagn. Ja, det är... Man kan läsa. Det var kanske inte jättetrevligt så här, efter Acka gå och duscha i en sån här campingdusch. Men det funkade ju det också. Nej, campinglivet har jag nog inte... Jag är ju så kräsen kan det ändå vara. Det är gränsen. Ja, men tack så jättemycket. Jag tycker vi ska avsluta med fem snabba. Är du med? Jajamän, jag är med. Vätterstranden eller Hälsoparken? Ja, men Hälsoparken. Torpa eller Väster? Torpa. Acka eller hemmafest? Åh, svårt. En bra hemmafest. Korridor eller egen lägenhet? Egen lägenhet. JU eller vilken annan skola som helst? JU såklart. Ja, jag kan inte alltid hålla med. Eller Gips är bäst. Ja, men tack så jättemycket för idag, Jack. Tack själv. Supertrevligt. Tack själv. Och tack till er som har tittat. Hoppas ni har fått lite tips på hur man kan hitta lägenhet och hur man kan bo här i Jönköping. Det kommer att komma ett till avsnitt, som är planerat i alla fall, i den här serien på YouTube. Så följ oss på sociala medier och på YouTube så att du inte missar det. Ha det så bra så länge. Hej då! Hej då!